Ja, det var ikke jo som er proffs igjen på øynene i tillegg. Du er charming! Ok, jeg får stille. Ja. Ja, Var du bra lekk? Helvete! Ja. Du må gjøre det kjent. Jag ska bara låna lite. Nej! Alltså du, det är för gång. Nu har vi ju på mig inte konstigt lite. Du är full. Du är full. Nej, jag är inte full. Du är tät och barnslig. Är du tät och barnslig? Klippa i nasen. Jag vet inte om det. Ah. Du kan inte ta mig till nu. Nej, jag får hem. Du måste. Enjoy. Jag fick det här för tidigare.